Hallå där, jag heter Jesper Grönlund och jobbar på Frida-gymnasiet i Vänersborg. Frida-gymnasiet, vi har alltid haft fokus på elevers mående och det märks bland annat genom att vi har mentorer. Så att alla lärare på Frida-gymnasiet är också mentorer och så har vi också mentorstid 3 gånger i veckan. Så varje måndag, onsdag och fredag så stämmer vi av läget med våra elever. Frida-gymnasiet är en del av Frida-skolorna som du kanske känner till som finns i västra Sverige. För några år sedan så fick vi chansen att gå med i ett IFOS-program som heter Datadriven skolförbättring. Och i det programmet så blev det ganska naturligt att den data vi var extra nyfikna på, det var just den där kring hur vi kan stödja elevernas mående. Vi visste ju ganska mycket om det där, men vi anade också att det kanske var så att vi visste mycket om många elevers mående, men kanske inte alla elevers mående. Så det blev väldigt viktigt för oss att gå in med någonting där vi kunde samla information om hur alla elever faktiskt har det, i alla fall hur man då bedömer sin vardag. I relation till mående, relation till prestation, relation till kanske motivation som kan gå upp och ner och relationella frågor också. Så att därför tillsammans då med EdDater så utvecklar vi ett frågebatteri om 8 frågor som vi varje vecka ställer till våra elever på mentorstiden. Och då får eleven kort svara vad man tänker kring dem och så samlar vi data steg för steg. Och med den här datan så har vi nu ett underlag som vi inte hade innan och då har vi den här bredare bilden som vi pratade om innan. Och där kan ju vi då som mentorer gå in och titta på det och tänka någonting, både då om den överblick som vi ser, någon sorts nulägesbild när det gäller vår mentorsgrupp och de enskilda eleverna som vi ansvarar för, men också i de trender då som det här digitala verktyget på ett enkelt sätt genererar. Och då över tid kan vi ju följa och tänka någonting om den utvecklingen. På samma sätt så kan den enskilda eleven gå in och titta och tänka någonting om det mående som den då har skattat att den har under en period. Och likadant så kan ju arbetslaget när de möts, som ofta är de som planerar mentorstiderna, tillsammans titta på den datan som finns och tänka något om den för att anpassa just de här mentorstiderna så att innehållet blir bästa möjliga. Sen såklart kan även skolledare, rektor och så vidare gå in och titta och tänka någonting om den här helheten. Och dessutom håller vi på nu och funderar tillsammans med elevhälsan hur ett sånt här underlag kan hjälpa oss att få ännu bättre kvalitet kanske i elevhälsoarbetet, men inte minst bättre i alla fall kommunikation mellan mentorerna och elevhälsa som på ett sätt jobbar med liknande frågor när det gäller just elevers mående. En gång i veckan som sagt, och de här trenderna ger oss nya perspektiv och det har vi redan sett att flera mentorer vittnar om just det där att man innan kanske hade en aning om och gissade vad eleverna skulle svara, men det har varit också flera elever då som på något sätt överraskar. Några kanske mår bättre än man har trott, men också då några elever som mår lite sämre än man har anat. Och då får man ju ett underlag för att kunna föra kvalitativa dialoger med den här eleven och tänka tillsammans om hur man kan ta steg vidare. Vill du veta mer om hur vi har jobbat eller kanske få några tips hur man kommer igång att jobba med Wellbeing-appen så är det bara att höra av dig. Lycka till med ditt arbete kring att få Sveriges elever att må allt bättre. Hej då!